Nu ska jag intervjua Ingmar. Bergman? Nej. Det blir senare. Ingmar Nordström förstås. Dansbandskungen. Jaså, det vet du väl att det är. Ni har ju sålt, sånt ska man ju tala om, mer än miljoner skivor här i Sverige. Och då är man dansbandskung. Ja, det kan man väl säga. Ja. Men var det nu egentligen det som du drömde om när du var liten? Nej, egentligen inte. Jag hade faktiskt för mig att bli klarinettist i en symfoniorkester. Det var mitt mål. Mm. Och du har gått på Musikaliska akademin också? Ja, det har jag gjort. Ja. Mm. Du berättade för mig tidigare ikväll att du hade räknat ut att just ikväll så är det ungefär 1200 dansband som är ute och spelar i Sverige. Och drygt 500 000 svenskar som dansar till dem. Ja. Mm. Ni har alltså hård konkurrens, men vad är hemligheten med att ni har blivit så stora? Jaha, vad ska jag säga om det? För det första så har jag alltid haft turen att omge mig med duktiga musikanter. Mm. Det är nog... Det vet jag. Men sen vet jag faktiskt inte riktigt hemligheten med det. Men ni måste på något märkligt sätt ha snappat vad folk vill ha, till exempel? Ja, det kan ju vara det att vi själva tycker att det vi tycker om, det tycker alltså en väldig massa människor också om. Mm. Så att det på det viset har uppstått tycke. Mm. Det är ju väldigt många som älskar er, men det finns rätt många också som fnyser lite så här fraktfullt åt er musik. Ja, det är klart, det fäster inte jag mig vid, för att jag vet ju att vi satsar ärligt och seriöst på det vi gör. Vi tycker om det vi gör. Alltså, så att, jag tror inte man... Ja, vi bryr oss inte om fnysningar om det finns något. Men vad beror det på, tror du? Du menar att folk fnyser? Ja. Jag vet inte om det är därför de tycker det är för enkelt, kanske. Mm. Men det är ju också så här att det enkla kan också vara väldigt... Det är ju ofta det som är bäst. Mm. Tror jag. Det är receptet. Ja. Uh-huh. Du har rest kors och tvärs genom Sverige väldigt mycket och uppträtt på massor med restauranger. Mm. Och du har glatt många människor och du har sammanfört en massa par. Men jag undrar väldigt mycket, hur ska man vara funtad för att orka vara gift med en dansbandsmusiker? Ja, det krävs tålamod, den saken är klar. Tålamod? Ja. Familjen får ju sitta väldigt mycket med den saken är klar. Får jag lov? Det finns ingen musik. Det fixar jag. Ja, ser du. Vad blir ansvar? Brukar du bli dofta? Ibland, på fredagarna. Vara tillsammans för alltid och evigt med dig. Tillsammans för alltid och evigt blir drömmen sann. Vi har så mycket att ge varann. Och det är det bästa som kan hända. Du betyder allt. Tillsammans för alltid och evigt, vad skönt det känns. Med dig finns inte någon gräns.
Det är som att flytta tillbaka till den här danska. Sprit och åldrande. Ska det handla om dig nu? Jaha.